Två personer sköts i Hjulsta i nordvästra Stockholm under natten mot måndagen. Personerna är allvarligt skadade och polisen utreder händelsen som mordförsök. Sex personer greps senare under natten i samband med en husrannsakan i en bostad i Hjulsta. Vi är nu med oss polisens presstalsperson Ola Österling. Ola, sex personer gripna, är de samtliga misstänkta? Vi håller på att utreda vilken delaktighet de här har i den förundersökning om mordförsök som vi inledde strax efter före klockan 3 i morse. Och de här sex personerna, är de kända för polisen sedan tidigare? Vi håller på med en kartläggning av såväl målsägare som de gripna. Och vad den har gett i nuläget kan jag inte gå in på eftersom frågan omfattas av förundersökningssekretess. Men vi är på plats i Hjulsta och Tensta med en stor resurs och vi fortsätter med ett flertal förundersökningsåtgärder. Har man fått någon uppdatering kring skadeläget gällande de här två personerna som sköts? Vi har fått rapporter från sjukhuset och båda de som infördes med ambulans och som vårdas på sjukhus har livshotande skador. Har ni talat med några vittnen? Ja, ett flertal vittnen har vi varit i kontakt med och vi har knackat dörr i området. Finns det någonting som polisen söker efter, till exempel något tillhygge eller vittnen eller liknande? Vi vill alltid tala med så många personer som möjligt som kan lämna uppgifter till förundersökningen. Så är det någon som har gjort någon form av iakttagelse under natten så får de kontakta polisen som är på plats i området och kommer vara på plats under hela dagen idag för att driva den här förundersökningen vidare och för att kunna besvara frågor från allmänheten. Kan man berätta hur gripandet gick till av de här sex personerna? Uppgifter som inkom i förundersökningen som vi hade inlett renderade i att vi genomförde en husrannsakan i området och där kunde vi gripa sex personer. De ska nu förhöras för att se vilka uppgifter de kan lämna och därefter fortsätter ju naturligtvis förundersökningen vidare med att också förhoppningsvis kunna få uppgifter från målsägare och vittnen och den tekniska undersökningen som pågår fortfarande.